Under min långa karriär, som faktiskt är halva delen av mitt liv, så har jag flera gånger ifrågasatt om jag ska fortsätta. Men så finns det ju någonting i kärleken till att få lyckas och bli sitt bästa. Och jag tror det är det som driver mig, att kunna liksom få den här adrenalinkicken av att stå i en ring inför en fullsatt arena och kunna liksom leverera. Det jag brukar vilja förmedla till den yngre generationen som kommer liksom efter mig, och det är just att det finns liksom inte en stereotyp som lyckas, utan vi är alla olika och vi kan lyckas på många olika sätt. När man vet hur mycket man själv har fått kämpa med saker genom åren, så vill man gärna liksom dela med sig av den grejen. Och jag har ju blivit hjälpt genom åren av andra, så jag tror att det är väl lite så här pass it forward liksom.